Verklighetens vågor har börjat bryta in över landet. Aldrig har så många haft så få att tacka för så mycket skit. Ingen gång har svensken varit så långt ifrån verkligheten i sin uppfattning om sig själv. Då, kära vänner, då, då är det fredag. Det är fredagen den 30 oktober 2020. Och då är det dags för Fredagsmyset! Ja, det är som det är. Det är många olika föreställningar som håller på att rasa samman helt enkelt. Vägen till helvetet, de är ju kantade av någonting och vägen från helvetet lika så. Och det ska man ha riktigt klart för sig nu när självbildsrevisionen står för dörren. Men först som sist, som alltid, så vill jag verkligen framföra vårt varma tack och då menar jag verkligen varma tack! För det här går bättre än någonsin. Ni är världens bästa publik på internet, helt säkert. Ni har en fruktansvärt bra koll som ni har fått på sista veckorna. En enorm utveckling helt enkelt i kommentatorsfälten och så vidare. Fantastiskt! Vårt varma tack alltså för att ni följer de här klippen och att ni ber era vänner och bekanta att prenumerera på Youtube-kanalen, att ni ger en tumme upp. Det är värt mycket för algoritmerna. Att ni ger gåvor och bidrag på Swish och Patreon är vi naturligtvis otroligt tacksamma för. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är någonting som är jättebra att ni gör. Och ja, det är väldigt, väldigt många stora saker som händer nu en väldigt kort tidsrymd. och Det är alltså det gamla vanliga, det är ur parallella perspektiv och det är sekventiella händelser. Då. och eh, Man kan ju säga att eh, världsreligionerna kommer ju naturligtvis att eh, få sig en rätt så rejäl törn skulle man kunna säga. och <hör> När till exempel eh, Irans religiöse ledare Khamenei tycker att eh, ja, att förolämpa profeten Muhammed, det måste vara ett brott och i Frankrike precis som att eh, tvivla på förintelsen. Och eh, ja, det är ju som det är med det när man ser det ur sekulariseringsperspektivet gällande islam, Saudiarabien och de här som har nu så att säga klumpat ihop sig tack vare Macrons uttalande i den här frågan. och eh, Samtidigt i England då naturligtvis så blir Jeremy Corbyn ut, eller, ja, avstängd då för att han har varit ovanligt antisemitisk och när det gäller den delen så är det ju så att de religiösa judarna anser att de som inte är strikt religiösa judar inte är några judar och det här ser vi alltså eskalera. När det gäller kristendomen så kan vi väl säga så här att risken för att inte Vatikanen ska få kräskott för de missförhållanden som råder inom kristendomen. Eh, ja, det är nog ingen stor risk att det blir något annat än Vatikanen primärt i vart fall. Sen finns det naturligtvis mycket av arter som helst även där. Det här är och förblir socialpsykologiska kontrollverktyg för att styra människor i deras tankar och känslor. och eh, Det är ingenting som gagnar samhället eller allmännyttan naturligtvis. Det är ett enskilt intresse. Det gäller inte alla. Och eh, Vi har en ganska stor händelse framför näsan. På tisdag då så är det presidentval i USA och naturligtvis är det någonting som världen fokuserar på ordentligt. och eh, Det här har nu utvecklats till en situation där opinionsbildningen handlar om att bibringa allmänheten förståelse för underrättelsetjänstkollektivets roll i de här sammanhangen. Det är inte längre en fråga lika mycket om att till exempel Hunter Biden beskriver eller bedriver massa tvivelaktiga grejer med knark och minderåriga och hej och hejå. Det är inte riktigt det, utan i det här handlar det numera om att hur kommer det sig då att man har varit medveten om de här missförhållanden som kan försätta då en till president nu i en utpressningssituation. Hur kommer det sig då att underrättelsetjänsterna inte har agerat på det? Det är ju den stora frågan. Har man alltså sådana här kolosser som CIA och FBI på flera hundratusen människor? Då är det otroligt märkligt att ingen har kommit på den briljanta idén att det här kanske vi skulle sätta stopp för redan från början. Så vi slapp några pinsamheter i de här sammanhangen, för alla parters skull alltså. Det kan man ju tycka vore motiverat. Och och för att de här underrättelsetjänsterna ska kunna fungera så måste de ha någonting, några verktyg och det överlägsna verktyget idag det är naturligtvis telekominfrastrukturen. Det har alla förstått. och Det har aldrig under människans moderna historia varit på så vis att det har funnits ett så starkt verktyg för informationskontroll som det finns idag. Och det gör naturligtvis att det moderna kriget ser totalt annorlunda ut än vad gängse reguljära krig gjorde tidigare. Det är liksom inte samma grej längre, om man uttrycker sig lite återhållsamt. Och det här i sin tur spelar vidare då. Och man kan väl säga lite så här försynt och lite violblygt som vi brukar uttrycka saken, att det kan ju vara så att de här som motverkar den djupa staten faktiskt har tänkt till ordentligt och dessutom koordinerar sina insatser. Så det går bra för Ericsson ser det ut som i alla fall. I alla fall på en del fronter. Och ja, snart är de då Masters of the Universe på Arsenalsgatan 8C. Och de har då vunnit kontrakt då med brittiska teleoperatören British Telecom för utbyggnad av storstäder som London, Edinburgh och Belfast och så vidare. Och Det beror ju på att man då har förbjudit där Huawei. Då. Och ja, vad ska man säga om det? Man kan ju säga så här att England och Brexit är ju en sak, men så vet vi kanske inte om, kan det vara så att Irland kanske har någonting och säga i saken också och så vidare och så vidare och så vidare. Men en sak är i alla fall säker att ska ett land kunna lita på sitt utrikesdepartement som ska, i sin tur ska kunna lita på sin underrättelsetjänst. Så är det rätt avgörande att landet i fråga har kontroll på sin egen telekominfrastruktur. Det är helt säkert. Det är ju liksom inget man behöver ja, akkordera om i så mått då, Det är helt säkert att det bara är så. Har man inte det, då har man ingen kontroll. Punkt slut. det är det någon annan som har kontrollen. Och det är kanske inte sådär jävla lyckat. Men det tror jag vi har ja, så säga, klarat ut med ganska stor tydlighet i det här. Och de flesta som följer den här kanalen är naturligtvis fullt medvetna om att det här är mycket märkligt med hur den här utbredningen ser ut globalt då för Ericsson och Investor i kombination med andra bolag som finns naturligtvis. Som också så att säga sköter livsavgörande infrastrukturella funktioner som då ABB till exempel med kraftförsörjning och så här. Och det hade naturligtvis inte fungerat om man inte hade haft kontroll över Washington. Och ja, det är ju så det här har sett ut under den stora delen av det förra århundradet och frågan är om det ens har sett ut på annat vis någon gång under förra århundradet. Det är ytterligt tveksamt i alla fall. Men det kan vi ju kanske lämna därhän. Och eh, här hemma ser vi då hur eh, det här covidiotin, den, eh, ja, den tar två vägar helt enkelt. Rätt många är rätt intresserade av att få slut på det här chattret. Ja. Och medan andra är räddare än någonsin. Och Det är som sagt, man har rätt att tro på vad man vill, absolut. Men man ska akta sig för att vara så känslostyrd, känslostyrd att man inte klarar av att ta rationella argument. Och man ska framför allt kanske inte lita på att, så att säga, myndigheter främst vill allas bästa. Jag menar, det alla vet att politiker och tjänstemän är korrumperade. Och då kanske man inte så blint bara ska hemfalla åt och tro på allt de säger. Det verkar ju jättedumt alltså. Det är ju som att säga och släppa liksom ja hela styrmekanismen av samhället. Det, det, folk, varför, varför ens rösta liksom? Det är bara att säga vi litar på dem där hädanefter. efter vi vet inte vad de gör. så vi Alltså nej. Utan det är dags nu att, så att säga Lite mera djupsinnighet när det gäller att betrakta omvärlden. Varför sker någonting och vem tjänar på det? Det är liksom ett återkommande tema i de här sammanhangen. Och Det saknas inte belägg för att politiker är korrumperade, skor sig själva eller att företagsintressen främst drivs av enskilt nyttomaximerings, nyttomaximeringssyfte. Det saknas inte exempel på sånt. Absolut inte. Och den här slappa intellektuella inställningen som råder alltså, den måste ta slut. Det går inte att stoppa skallen full med fotboll och tomma kolhydrater. Det duger inte helt enkelt. Det måste bli en uppryckning i den ändan. Och återigen, det låter som jag liksom bara sitter och spyr ur mig otidigheter var det väl inte kanske, men i alla fall gnäll då. då. Lagomål. Ja, Men det är inte det jag säger heller. Därför att dels har vi då den största utvecklingspotentialen på jorden. Det har vi. Och dels så sitter vi på ett ställe där det minsann inte är skitsvårt att ta reda på var Eriksson till exempel har verksamhet någonstans. Det är inget svårt att titta under vilka tidsperioder. De har en egen historik på hemsidan. Och det är bara att gå in på den och sen är det bara att googla på den här, det landet i fråga. Vad, vad har hänt där egentligen? Vilka har gjort vad? Och sett till dagens resultat, vilka finns på plats med kontroll över de livsavgörande infrastrukturella funktionerna? Det är ju liksom bara så. Det är inte skitsvårt. Det är inte så att USA gjorde de här grejerna för att sen någon annan skulle dra all nytta av det. Det var ju inte så. Det måste vara någon som bestämde att det skulle bli så. Annars fungerar det ju inte. Och den här historien hur det här ser ut bakåt då med ja, så att säga det kalla kriget då för att ta ett steg bakåt då. Så, så, och för det var ju riggat då för att, ja, så att säga hålla igång den här konflikten. och Det här skedde då egentligen så genom ja, så att säga man manifesterade det här genom någonting som heter Operation Gladio. Och, och, och där man så att säga i, gjorde alltså, så att säga skugg funktioner då, av den djupa staten så att säga, fast i, i ljuset då istället. Och, och det här är ju jättekonstigt, det här finns ju, har ju funnits överallt, det har funnits i Turkiet, det har funnits i Sverige, det har funnits liksom överallt. Och det är ju lite komiskt sådär att det, ja sett ur perspektivet att den här, och, och det är dagen till ära också skulle man väl kunna säga då att och det är en tragisk dag, en tråkig dag i och för sig det här med att Jan Myrdal är död. Men eh, hur som helst, hela den här kommunistbusinessen då, som var under förra århundradet, det var ju en konstruktion det också. Där man kan säga att eh, familjerna Palmo och Myrdal inte precis saknade inverkan. Inte exakt alltså, ganska långt därifrån skulle man kunna säga. Vem startade det, kines eller det indiska kommunistpartiet till exempel? Vad hette han? Vad var det för någon? Ja, Och så vidare och så vidare. Och, och så här har det hållit på. sen har hela Indien har ju hela tiden varit på samma bog då. Sen i början på i princip 1900-talet då. Och det har ju varit då så att säga under samma telekom infrastrukturella fögderi också under hela tiden. Det har inte varit något annat eller? Det är ingen slump att det är det land där Ericsson har flest anställda till exempel. Det är inte alls någon tillfällighet. Och att de kontrollerade då, alltså underrättelsetjänstens informationsbehov, eller tillgodosåg det. Det gjorde ju naturligtvis att engelsmännen satt ju knät på de här redan från början. Det var ju så hela tiden. Och så, Det är samma sak med då... Så att säga, när det Osmanska riket faller och de förloppen som tar vid nere i Mellanöstern här. Där är det också på samma vis och det är samma intressen som är närvarande här kring freden i Lausanne och så vidare. Som kom då efter de här grejerna med och picot och Balfour. Och, ja, det är faktiskt dags att eh, vi svenskar tar lite geopolitiskt ansvar för vårt eget medvetande. Det går liksom inte att tro att, och, och, eller rättare sagt man kan vända på det och säga så här att, ja men om nu vi får lära oss i skolan att vi är ett litet exportberoende land, men vi är obetydliga ur det geopolitiska perspektivet. Då måste man nästan dra öronen åt sig redan där. Faktiskt. Det finns ju en anledning till att man väljer att förmedla det intrycket. Att vi ska tro det. Det är ju givetvis på det viset. Och Sen har är det ju möjligen då, så har man väl försökt kamma till det här lite grann då och snygga till sminka grisen lite grann. Och då har man jord, blev ju då en humanitär stormakt. Men det var ju liksom inte så att det var något humanitärt alls. Utan det var väl snarare så att det här bidragshysterin. De är som vi sa förra gången, den här sidahistorien då. Som kanske inte är den mest eh, välredovisade verksamheten inom jordens statsförvaltningar. Den har väl i princip fungerat på så vis att där har det delats ut bidrag då och där de här bidragen då har delats ut så har inte sällan heller de här infrastrukturella livsavgörande funktionerna kommit att fördelas. Så är det också. Så man kan väl säga så här att det har ju varit lite av en marknadsföringsbyrå för Investors utlandsverksamhet och sen med då investorkopplade kopplade företag. Och därför ser det ut som det gör. Och därför åker de fast för muter hela tiden nu när informationsrörelseriktningen har vänt och börjar röra sig på horisontalplanet istället. Det är ju vad som har hänt och händer hela tiden. Och eh, det är <kör> märkligt att se med makaronen då i Frankrike och Merkel i Tyskland. <kör> Det verkar vara mycket så att säga, av åsnan mellan hötapparna där alltså. Och eh, det är i alla fall så att nettoeffekterna av de dumheterna som makaronerna förefaller att göra blir ju då att man till exempel enar islam mot sådana här dumheter som makaroner. Och samtidigt kommer ju det här hugget då direkt tillbaka från den iranska ledaren, den religiösa ledaren. Det är ju så. Och... Eh, Ja, det här måste ju upp. Det måste brytas i. Orden måste få sin eh, rätta värdeladdning i det allmänna medvetandet så att de här ja, rök och spegelfasonerna inte kan fortsätta. Och Det här är ju en process som tar tid och det här är samma sak som att kratta den opinionsbildningsmässiga manegen, alltså göra underlaget tillräckligt för att folk ska förstå motiven bakom olika åtgärder som man lägger fram. Det är ju liksom själva poängen i det här. då. då. När man nu börjar stänga ner olika länder i olika sammanhang nedlåsningsmässigt så är det ju någonting som alla tycks vara eniga om. Fast det är helt vansinnigt. Att det är systemet det är skuldmättat det här och, och ja, så att säga, varje ny enhet pengar drar med mer finansiell belastning än vad det tillför möjlig produktiv nytta. Det är och, alltså så, och pengar i sig då är räntebelastade skulder. Och det här sker efter skuldmätningen då. Att då i det här läget börja stänga ner då, då kan man väl säga så här att ja, det kanske inte spelar egentligen så stor roll. Därför att det här kommer ju på ett eller annat sätt att haverera. Och det är, det är naturligtvis ingen tillfällighet att Kina just nu har, har då driftsatt sin första ja, digitala kontant. Alltså Det är ju utan skuldbas kan man säga. då. Och eh, Det är ju någonting som inte Maastricht-fördraget är sådär jättesympatiserande med om jag säger det lite snällt. Och, eh, men hur som helst så då blir ju effekten det i alla fall med de här nedstängningshistorierna. Det är ju inte någon som på allvar tror att det går att införa en strikt öppen diktatur. Det är ju liksom ingen som tror på det. Jag menar, och speciellt inte i det här landet. Hur skulle det se ut? Jag menar, vi har en försvarsmakt på, som på sin höjd klarar av att hålla ja, någonting som är som stort som rådmanslandet kanske. Det är det, det Ja, om det skulle ställas inför något allvarligt motstånd eller allvarlig interferens. Och eh, det är, och ja, Sagan om Gotland och så här bygger ju alltså på andra grejer, helt andra grejer faktiskt. Det har lustigt nog med internetkablar att göra och grejer. Och så att säga serververksamhet igen. Precis som det har runt sträckningen längs E14. Och det är därför de här är så viktiga att försvara då. Och och varför det är att kabeln är till Baltikum är där man så att säga, plockar upp mycket av trafiken nerifrån Centraleuropa. Och den vill man gärna ha in genom Sverige såklart. Och här har vi servrar då. Och det framkom faktiskt igår lite så här apropå att inte alla de här vindsnurreföretagen har bara så att säga kraftgenerering på schemat eller på agendan. Det finns visst servrar inblandade här också då i en del av de här märkena. Och eh, det är klart att ser man ur, det ur det perspektivet då kan man ju förstå att det finns en rätt så stor entusiasm. Så. Och eh, ja, Om man får då markinnehavarna att betala för uppförandet av de här och, och så. Så det skulle väl kunna vara så att det där är en rätt så, rätt så annorlunda pryl i förhållande till vad det har förspeglat. Men det låter vi vara osagt. Men vi ska inte stänga dörren för att det faktiskt även i det lilla hålet i marken kan finnas mer saker längre ner. Det är naturligtvis ganska trist och eh, ja konstatera de här Mundblöjehistorierna det är ju lite av nivån på det hela faktiskt. Det har gjorts stora undersökningar om det här och eh, ja, det är väl... Eh, man vill inte producera resulta eller, vill säga, publicera resultaten av de här undersökningarna och varför vill man då inte det? Hur många anledningar kan det finnas? Det kan inte vara att de här, den här undersökningen förklarar att eh, det är hela prylen med att skydda sig mot covidiotin. Liksom. <hör> Men man kan inte bli smittad av covid och man kan inte smitta andra om man använder munskydd. Det är inte det som undersökningen visar, för då hade den varit publicerad helt enkelt. Det är, den är publicerad inte av den anledningen att den skulle skapa ifrågasättande. Det är ju liksom inte svårare än så. Och det behöver man ju liksom inte tänka jättelänge för att komma på heller. Det är viktigt alltså att eh, i de här sammanhangen tänka till innan man drar slutsatser. Ett eh, roligt exempel kom häromdagen i onsdags med eh, fox tackar Karlsson som eh, skulle intervjua den här Biden-kollegan eller Hunter Bidens kollega Babulinski Och eh, då hade man då, var man i Los Angeles och skulle göra det här. Alltså från New York eller om det var Washington så skulle man skicka då ett sånt här fickminne. Det verkar ju otroligt konstigt att skicka ett fickminne rent fysiskt. Det är ju Nästan vem som helst tänker ju så här, men aha, liksom. Jo, jo, men underrättelsetjänsten kan ju avlyssna, men men det där är ju ändå liksom lite... Och, men, och så visar det sig här, att den här försändelsen kommer bort. då, Och... Det, det är ju liksom jättekonstigt att just den kommer bort. Och möjligen är det väl så också, det hade väl kanske varit just själva planen att den skulle göra det. Då. Så, Ja, man hade då talat om att den skulle skickas. Och sen såg man vad som skulle hända och det här var ju naturligtvis då en setup ordentligt. Och det där lär vi inte ha hört det sista av heller. Därför att det är precis som Tagge Karlsson sen säger att de tar naturligtvis kopier på allting de skickar. Och det gör ju liksom själva ja, meningsfullheten med åtgärden. I alla fall så blir den mindre. Det är ju helt solklart så. Och eh, där är det väl Ganska så lätt hänt att man faller för frestelsen och säga att det var, det var några aktivister som gjorde det där. Nej, det var det inte. Det kanske möjligtvis kan bli aktivister som får skulden för det. Absolut. Det är sånt man har aktivister till, för att de ska få skulden. Mm. De andra tar inte någon skuld i onödan. De förstår att lägga lager emellan hela tiden. Och det här är naturligtvis så att det kan vara så att underrättelsetjänsterna har svalt det betet, men det är ju faktiskt rätt så givet. Det är, men det vore ju det som halvsnyggt då. Och det ska man så att säga, den så att trovärdigheten för det argumentet, det ligger ju i att faktiskt i underrättelsetjänsterna finns det människor som inte är helt jävliga moraliskt. Oklart hur många de är, men några måste det ju finnas i alla fall, känns det som. Och eh, ja, Ja, jag känner några stycken som har, de är inte helt hopplösa moraliskt. Alltså så där. Men eh, det är ändå så att det här är någonting som är så over the top. Så att, eh, ja, det där lär vi få se mer av helt enkelt. Det är faktiskt helt säkert. Och eh, det här med Bidens då i USA. då det är ju många nu som skriker och jag får, eller vi får. Ja, massor med, så ska de inte gripa det här och arrestera? <laughs> jo, liksom. Nej, det kommer inte bli så. Alltså. Det, och, och blir det så, ja, men då är det klart, då kan man ju, då har man ganska säker rättslig grund för att lagföra. Så, och, och har en straffpåföljd som man anser värd namnet. Liksom. Men då ska man ju ta klart för sig i det här läget, där man har då liksom den eller presidentkandidaten då i fråga. Då, då kan man ju tänka sig att det kan bli visst politiskt väsen och säga att det där är väl en politisk åtgärd. Och de som inte orkar sätta sig in i de här sammanhangen, ja de faller ju lätt för det alltså. Det är ju, det är ju så, det är ju en risk då i så fall. Och, och den risken är man med ganska stor sannolikhet inte beredd att ta. Helt enkelt. Och att Joe Biden då har tillskansa sig medel, det, kanske man, det är ju liksom inte så svårt att konstatera. Men frågan är hur han har gjort det där då. Och liksom, nu har jag ju ställt Hunter Biden som målvakt emellan mellan här, i det här sammanhanget. Och, och det är så att säga, de rättsliga påföljderna kommer ju i så fall hamna på Hunter Biden. Det är ju hans, som har varit företrädare för de här bolagen. Det är han som i, i en eller annan form i så fall har begått någon form av trolöshetsbrott, alltså, alltså varit, så att säga, inte sett i företagets bästa. Som han har då haft uppdraget att göra. Och, och trolöshet mot huvudman är den vanliga benämningen på det då. Och det är väl inte så där någon alltför vågad gissning att det, det kommer att bli rättsliga påföljder i en eller annan omfattning. Men, då är det också så här att i det här läget så är det ju inte exakt helljust för Joe Biden trovärdighetsmässigt. Och han gör ju faktiskt inga större insatser för att göra någonting bättre. Alla insatser han gör, gör hela tiden sämre. Det finns liksom ingen, ingen som helst rimlighet än <går> att det här går ganska dåligt för Joe Bidens vidkommande. Det, det måste man ju faktiskt säga. Och, och även om det inte skulle gå sådär jävla dåligt, utan kanske till och med vinner, så har han ju rättsliga processer, och där, de, det vill säga att de lyckas fuska. Och där kommer inte det att lyckas i alla fall. I det läget så kan man ju säga så här, att då kommer ja, Trump-administrationen att lova underrättelsetjänsterna att nu går vi till botten med det här och nu ska alla dokument fram, eller också är ni arbetslösa allihopa. Det är bara så. De här processerna kommer vi har råd, helt enkelt. Och så kommer det att bli. <laughs> oh, men som sagt, det är inte jättetroligt att eh, det blir någonting annat än en seger för Donald Trump på tisdag. Det förefaller helt... Möjligen finns det finns ju andra, en, en annan aspekt på det. Det är ju till exempel att det finns andra inom det demokratiska partiet som Nancy Pelosi och så här. Och John Kerry Och de har ju en del i bagaget naturligtvis. I det här. Och samma sak med Hillary Clinton då. att Det är ju inte så här. De direkta brottsbrotten då. Brottsbalksbrotten. De, det är inte liksom någon. Kanske stor grej i sammanhanget, det kan man ju säga så här. Det är någon, I hennes fall är det ju någon form av trolöshetsbrott mot Clinton Foundation. Det är liksom inte hennes privatpengar som hon har samlat in. Men hon har använt de där pengarna som privatpengar. Och det är ju det som är själva brottet och det är ju trolöshet mot huvudman och huvudman är då fonden i fråga. Då då. Och därför har man ju då i USA en helt annan lagstiftning för de här. Man har ju till exempel ett givaransvar också. Då, alltså att givarsidan måste kontrollera att de här pengarna används på ett för ändamålet avsett vis. Då. Och det är ju ganska långtgående i USA. Och med avseende på att det finns en och annan svensk som har skyfflat in en och annan spänn så lär det ju bli en och annan påföljd vad det lider också i den delen. Det kan man ju säga. Och eh, ja, vitesbeloppen är ju som i all amerikansk, eller alla amerikanska rättssammanhang, är ju ganska påtagliga då. Och ja, det här kommer ju samtidigt som en massa andra saker som penningtvättarver och telekominfrastrukturfrågor och så vidare och så vidare. Så hela den här Joe Biden-grejen den är ju liksom någonting som är jättehårt integrerat. Och man kan inte värja sig från intrycket av att faktiskt Joe Biden och Hunter Biden, som jag sagt tidigare, måste ha någon form av idé om att det vore kanske lättare att samarbeta. Eller kanske de redan har haft det och gjort det sedan länge. eller Någonstans i det här måste det finnas en sån faktor eller parameter. Det är helt säkert. Vi kan inte för, vår, för vårt liv föreställa så att de inte har kommit på idén att det här kan bli dåligt annars. Och jag menar då, om någon nu går loss från ja eller straffansvar för det här mindre brottet helt. För det kommer ju bli ett vitesbelopp då och såna här grejer och Det kanske blir lite kåken för att lura Fonden till exempel för Hillary Clinton. så Det kanske blir rätt mycket. Men, men för Joe Biden är det ju inte här svårartade rättsliga påföljder som man kan se direkt. Så här, det kan man ju inte. Och ja, han verkar vara beredd att offra sin egen son för sin egen nytta. Så att han inte skulle ses till sin egen nytta flera gånger. Det verkar ju helt osannolikt. Han är ju rätt egennyttig annars. Varför skulle han inte göra det nu då? då? Han kommer ju välja det bättre alternativet framför det sämre. Det är ju helt säkert. På så vis är egennytta lätt att bra att göra med, för det är lätt att identifiera den. Det är liksom inte det finns ingen idealism i det där whatsoever. Det är banala, simpla filosofiska människor det här. Det är liksom... Det är roffa, roffa som gäller det där. Och... Eh, Ja, det är naturligtvis man varnar hårt då för att det kommer att bli mycket cyberattacker och så vidare. Och det är hot mot den amerikanska folkhälsan, mot sjukhusen och så vidare. Och det här handlar ju då om att visa någonstans för den amerikanska befolkningen och för resten av jordens befolkningar att den här den allmänna opinionen då som ger makt över underrättelsetjänstkollektivet är alltså viktig. Man kan inte som svenskar göra alltså. man Kan inte sitta och lyssna på Ranstorp och Norell och de här. Medan de talar om <laughs> och jävla skrönor de kommer med. Alltså. Nu är det dags för flera muslimska hatattacker. Okej. Okay. <laughs> Men vi, vi, liksom, det är inte så många som inte har fattat det här med att de här jävla jihadistgängen där, eller de här miliserna, det är ju och ja, De pröjsas ju någonstans ifrån. Och vad det, här, liksom, det är Djupa staten-konstruktion 100%. Men det har ju jättemånga människor fattat redan. Det här har ju inte ett skit att göra med religion och sådana där jävla tramsgrejer alltså. Det, det finns ju inte ens. Och ja, vi kommer väl äh, se, se, får vi säga som vi alltid säger det här. När, när man då från svensk sida hävdar då att SVT behövs och där finns det trovärdig. Ja, den har ett trovärdigt, trovärdig information. Alltså, den har ju ett trovärdigt, men vem som så att säga upper nyttan av det här trovärdigt, det kanske man ska så att säga. Ja. Eller, särskåda lite mer då, då. Det börjar ju liksom bli dags. Och, och, ja, men ni märker ju själva det här med att det är ju... Samtidigt är det ju lättare på den fronten där det bryter hela tiden. Men det verkar ju... Det finns ju en sån här ganska stum kärna i. Vill inte veta helt enkelt. Vill inte. Och det är väl liksom lite tragiskt. och det är väl många som kommer ta det här extremt jävla hårt alltså. Det tycks vara så att Jan Myrdal var rätt så bestämd om att han ville dö nu. Och det kan man ju livligt föreställa sig. Om det handlar om att vara 93 år och ställas inför ja, någonting som är helt ovärdigt, som man själv uppfattar som helt ovärdigt. Det verkar inte jätteroligt. Och då ska det faktiskt tilläggas att jag har, min gamla profil har jag haft, var vän med Jan Myrdal, jag vet inte, hur det är, men kanske sen 2010, 11 eller något, jag vet inte 10 år typ alltså. Och det har jag haft en del korrespondens alltså i om olika saker. Ja, ja samma ämnen då som vanligt men i alla fall. Då, det kan jag ju faktiskt livet föreställa mig att det måste vara rätt surt liksom. Att få liksom hela kommunistkulissen uppkörd i va med gaffeltruck. Liksom. Det kan ju inte vara så där jävla hundra. Kan man tycka. Och ja, som sagt hela livsverket är ju då kanske ligger i riskzonen för att ifrågasättas då trovärdighetsmässigt. Kan ju liksom inte ha de där jävla lögnerna i grund och botten. Och sen visar det sig sen att allting är bara bluff. Det kan ju inte vara så där jättekul då. Det kan man väl kanske säga. Och det här kommer, som vi sa tidigare, det här med religionerna. Det är ju någonting som kommer att fasas ut. Duktiga tag alltså. Det är ju inte så att religion är någon form av nödvändighet för självrannsakan eller så att säga... självbetraktelse. Det går ju jättebra att göra utan religion. Det finns ju liksom inget... Som Gud är allt. Ja, det är Gud... individens egna känslor också. För de ingår ju allt. allt. Ja, och det här, det här kan man ju liksom... Om individen så att säga, den är odelbar. Då, då är det ju det. Det hörs på ordet. alltså Individ. alltså det går inte att dela. Och det i, det i sin tur säger väl liksom. I alla fall tillräckligt mycket för folk borde dra öronen åt sig och säga. Men det är kanske är lite konstigt det där med religionen ändå. Då. För jag menar det går ju att uppleva känslor utan religion. Det går att uppleva alla känslor utan religion faktiskt. Så religion är ingen förutsättning för upplevelsen av känslor. Det är helt säkert. Medan det omvända, ja, då är det lite annorlunda helt enkelt. När eh, det blir bråk i Philadelphia, för det blir det hela tiden, det är orkestrerat skit, det är som Isis. Och de här, Det är samma riggade jävla kulisser som hålls igång. Och eh, Black Lives Matter står och skränar att folk som kallar sig för judar, ska dra därifrån. Ja, då är ju frågan, vem är det som har rätt att kalla sig för jude och vad innebär det för någonting då? Och den frågan möter ju ljuset av verkligheten där också. Så de här alla de här, de här frågorna interagerar med varandra hela tiden och det är därför det är viktigt att spela de här olika perspektiven sekvenserna i vissa takter då, då för att få den önskade utvecklingen. Synergieffekterna måste sammanfalla och eller utgöra ett trappsteg i nästa på ett, parallellt perspektiv, ur ett par parallellt perspektiv. till exempel och Det här är någonting som strateger ägnar sig åt hela tiden. Det är ingenting som sker av en slump alls. och eh, ja det är muter och det är muter och det är korruption och korruption hela tiden. Och eh, Sydkorea har en eh, ja, för detta statschef då. Han fick 17 år fastställt. Det var väl rätt mycket för korruption. Och eh, ja, vad ska man säga? Det det är ju inte den enda politiken på jordklotet, helt säkert. Och det lär inte bli färre efterhand som dagarna går nu. Det är i Washington som i Korea eller Sydkorea naturligtvis. Det har funnits, funnits mullvadar i Trump-administrationen, the resistance då. Och ja, vad ska man säga. Det är väl snyggt när den sittande förvaltningen har delar som motverkar de övergripande syftena. Ja, helt enkelt. De gör inte sitt jobb då. Det är väl inte så jättekonstigt. Här i Sverige har vi ju så att säga Stockholms byråkrati, det vill säga institutionaliserad korruption som på ett sätt som inga andra länder har. För det här är ett litet land. då är det väl det enda som är sant det där med litet och exportberoende och obetydliga och litet är det i alla fall. Det kan man ju inte säga. Och de här... Då är det så att säga... Här är det möjligt att korrumpera hela skiten. Alltså, så finns det några få kanske som i bästa fall som faktiskt inte är genomruttna. Men å andra sidan kan man säga så här att det är inte så här ofta som det hörs röster inifrån strukturerna. Där man så att säga påtalar chefens fusk och sådär. Det händer ju inte. Och för att det här inte ska liksom kuka ur helt då. Då är det naturligtvis på så vis också att om man, de rättsvårdande instanserna. Måste ju liksom vara, vara så att säga smidiga helt enkelt. De måste ja, se till att det flyter. Annars går det ju inte. Och Det här har naturligtvis pågått en stund, då, så den 350 år. Och ja, Det har ju blivit lite sådär som det har blivit då. Och ja, Det här nationella forensiska centret då hade då ja, bortgallrade DNA-spår. Helt enkelt. Och Det där är ju mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Det, var det är helt säkert att det inte skulle förekomma i så många andra länder, men såklart gör det här alltså Det där är ju inte bra. Alltså. Det man får man tänka efter, det är det så bra för att de bort det. bort liksom, att det inte syns? Jo, men det är ju lite grann där med sådana här tester då att en förekomst är en förekomst och en halt är en halt. Det är ju liksom två olika saker. det så är det ju. Och man kan ju vända på det ett steg till då. Om det nu är så att det här ja, landet då är lite grann korrumperat. Eller jävligt korrumperat ska vi säga, okej. Okay. Då, då är det ju naturligtvis, ligger det ju farans riktning. Att de här, den här bortgallringen den kan ju faktiskt användas på flera sätt. Då. Ja, men Det kan man ju så att säga. Om man inte kan få ett säkert DNA på någon, fast man kanske ändå har det. Men då kan det ju vara bra kanske. Då kan man ju rita på att vederbörande inte vill bli ställda inför det faktum att nu finns det teknisk bevisning i grund och botten. Och då kan man få vederbörande att göra en massa saker. Till exempel. Sverige är ju inte exakt okända i Hållhålls business sammanhang och underrättelsetjänstsammanhang underhetstjänst, heller. Sverige är, så att säga, ja, institutionen för sånt alltså. Och ja, de hade kunnat fälla brottslingar sägs det då. Och bara att man skriver det då i SVT. är ju liksom, det är ju en anmaning till att tänka efter då egentligen. Hur har det här kunnat ske? Liksom? Och om man säger så här då. Att den här gallringsprocessen då måste ju naturligtvis vara ganska hårt rättsligt reglerad. Så att det inte blir någon form av jävla godtycklighet för då är vi ju där på en gång. Så måste det också vara. Ja, och då, är det ju, så att säga, då finns det ju så att säga förarbeten och det finns en lagstiftare som har uttryckt en mening och ett syfte med skrivningen på olika sätt. Så är det också. Och det här är, kan man säga, en rätt så, såhär, ett rätt så klart angrepp på det svenska rättssystemet. Att det här dyker upp överhuvudtaget. Alltså, det är inte så jävla lyckat. Inte så jävla lyckat för förtroendet. Det kan man säga så här, det är spiken i kistan på den delen. Och eh, när, man, när man säger så här att, lite, lite symptomatiskt av en sån här, vad ska vi kalla honom för då? då? En... en Medial advokat. Va? Ja. Advokaten Johan Eriksson. Där. Och, eh, han verkar inte hopplös i alla lägen. så, men Det, det här är ju inte bra. Alltså, som... och Då säger han att justitieministern måste agera. Han kan ju inte på allvar tro att justitieministern har någonting annat än Investors arbetsbeskrivning framför näsan. Varför ens säga något så jävla korkat? Det är ju som helt idiotiskt. Och eh, det som är i det här, det är ju naturligt. Och, och ja, det kan man ju säga så här. Lyft upp det till den som man vet inte ska, kommer göra någonting. Det är ju som sagt, det är ju inget skitbra uttalande om man ska se det allmänna förtroendet för. Bland de som kan tänka efter ett enda steg, alltså ett litet jävla steg också. Bland dem är det här naturligtvis förödande med den här, advokatens för den här advokatens förtroende hos dem. Då. Det är ju helt värdelöst korkat sagt. Alltså. Nej, utan det skulle naturligtvis vara så att man skickar alltså en frågeställning hur det här egentligen kan komma sig och den så säga, rättsliga grunden till varför det här förekommer på det här sättet. Och så vidare, och borde inte då, och så vidare. Så här, Alltså ett batteri med frågor som ska ställas. Men man ska kanske inte skicka det till den som är högst ansvarig för det nu. Det, det verkar liksom inte riktigt, riktigt smart alltså. Faktiskt. Menar då advokaten Eriksson då att det här tror han är en jävla bra grej för justitieministern att ta tag i? Om han skulle mena det, det gör han inte. Han, han är inte dum i huvudet, det vet jag. Så det är inte det. Så det här är ju något, det speglar någon form av själslig bestyckning hos honom. Alltså att göra en sån här grej. Det, det är inget bra alltså. Det är bara så. Och eh, ja, som sagt, varför har man gjort det där? Det är ju frågan. Och eh, att man så att säga, underlåtit att använda sig av det för att nå ett syfte av någon form. Ja, det kan vi bara glömma också. det Man har använt det där. Helt säkert, så är det så. Och det kommer naturligtvis att uppdagas det också. Sen så har vi mer kulisser då naturligtvis. Fackföreningsrörelsen och Saltsjöbadsavtalet. Och eh, ja, på den tiden var det ju rakt och enkelt då. Det var ju socialdemokratin och det var ju Investor som så att säga bestämde det här med lite små förgreningar för syns skull. Helt enkelt. och... Eh, Ja, vad ska man säga? Det är väl eh, trist kanske för eh, de flesta som har med i facket och kanske att det är en ren kuliss för att ge en bild av möjlig påverkan. Men det har ju faktiskt varit helt givet hela tiden. Och läser man bara lite grann om hur det här har gått till genom historien och olika förhandlingar hit och dit och det finns liksom citat i olika sammanhang så alltså, man får vara extremt svenskt naiv. Eller intellektuellt lat, det är samma sak. Orkar inte tänka efter. Det är samma sak alltså. För att tro att eh, det här då är någonting annat då än bara en kuliss. Det är faktiskt, ja, man, man kan väl säga så här att eh, det blir en spricka mellan LO och Socialdemokraterna och lika väl är väl det. Och eh, jag är inte säker på att varken LO eller Socialdemokraterna finns kvar i någon likvärdig omfattning inom en ganska kort tidsrymd alltså. Det, det kan nog gå ganska plötsligt när det här väl tar fart och det skulle mycket väl kunna vara så att det sker på tisdag då. Det är trots allt så att några fyra år till med den här typen av politisk drivning av landet. Det, det är ju så att det är ingen som tror på att det här drivs någonting nu. Och fyra år till av samma skitsoppa. Äh. Det finns inte på en kartjävel helt enkelt. Alltså, och det spelar ju ingen roll om Joe Biden vinner det helt meningslöst. För de här utredningarna som är igång, de är redan igång. Så cirkusen kommer i alla fall. Och eh, som sagt. När de här äh, Ranstorp och äh, Norell är i tidningarna och tv-rutan, då måste man idag fatta att det här handlar om opinionsbildningsinsatser. Och det handlar om att människor inte ska titta på vad det egentligen handlar om. Ja. Då, Ranstorp han spår då flera attacker efter det här nisslådet Och det är ju fantastiskt med det här jävla nisslådet För det är ju liksom samma jävla journalist som dyker upp där då, då. Som dök upp samtidigt som den här bussen dök upp för några år sedan. Det är samma igen då. Men vilken slump. Tillfällighet såklart. Alltså. Dessutom säger elaka tungor att det var SVT som ringde upp. I den förra händelsen med bussen där. Och ja, hur det nu var med den händelsen och vad den egentligen innehöll. Det kan vi ju så att säga, avvakta med att uttala oss med. Förstor bestämd om. Och ja, en annan kul grej. Det var ju att H&M tvingas stänga ner massa butiker. Det är kul, tycker jag. Och det är klart att när Amazon kommer till Sverige så behövs ju inga butiker ur H&Ms perspektiv heller. Givetvis är det ju så. Det är ju bara en massa kostnader egentligen. Det är naturligtvis på så vis att de spar heller de pengarna. Helt säkert. Och detaljhandeln som sådan går ju så att säga en rätt så kraftig sotdöd till mötes nu. Så är det ju de Tiden har gått för det där. Och då, då kommer ju frågan då, vad ska, du, vad ska man fylla en stad med? Och, och där har vi också en, så att säga, om, om detaljhandeln försvinner. Det försvinner ju en stor del av så att säga, livet i en stad. Kommersen är ju liksom en bra bit av livskraften för en stad. Det ska man också tänka på. Sen kan man tänka på att man också Social, de, här, de här sociala ingenjörskonsterna, vi kommer tillbaka till dem, i och för sig vi kommer tillbaka till Myra lite på slutet. Där. Där, där är det ju någonstans så att det har blivit väldigt baklänges allting mot vad det en gång var. Eller utgick ifrån att vara i vart fall. Och eh, det är någonting som börjar sätta sina spår i samhället. Faktiskt. Det är helt otroligt tydligt nu att förr i tiden skulle barn uppföra sig på ett visst sätt för att passa in i vuxenvärlden. Nu har då så att säga, vuxna börjat försöka passa in i barnvärlden istället så med, med, med samma typ av beslutshorisonter och så vidare. Så där, och samma så att säga, känsloanslag i Tanken. Det är kanske inte så där skitlyckat i alla lägen här nu. Alltså för Trots allt så blir barnen äldre. Va? Vi kan inte gärna vara nere på noll år allihopa samtidigt. Det kommer ju bli lite tokigt det där helt säkert. Ja, och det här är naturligtvis arrangerat på det viset. Det finns inga tidningsartiklar i de stora opinionsbildningsstyrda, eller ägardirektivstyrda opinionsbildning opinionsbildningsmedierna ska jag säga. Det finns inga tillfälligheter där. Det är ingen som skriver lite på det här. fylla ut en sida eller två liksom. Det är packat så mycket det går. Och hela konceptet är så att säga vägt mot varandra in, i själva publikationen också. Eller, eller på sidan då, vilket det är. Och vi kan i alla fall konstatera nu att det här har ju gått hän att det är öppet att se hur det sitter ihop globalt och det är ju första gången det har hänt nu den senaste ja, dygnen helt enkelt. Och vi kan säga så här. Joe Biden har ju bevisat att den djupa staten i USA samarbetar med den djupa staten i Kina och faktiskt ytterligare en part. Den här ytterligare parten har nämligen ett bolag som heter, flera bolag alldeles säkert, men ett bolag i alla fall som heter Panda Electronics och det är Ericsson som har en del i det bolaget och den andra delen har då den kinesiska staten. Det är alltså den kinesiska staten som har ett, eller det det Kinas kommunistiska parti som har ett energibolag. Som så att säga lånar ut pengar till familjen Biden. Och det här kan ju då naturligtvis användas som hävstång och då är det naturligtvis otroligt olyckligt om den amerikanska statsförvaltningen anser att det är ett problem att eh, vicepresidenten eller förra vicepresidenten eller den blivande presidenten kan utsättas för påtryckningar av Kinas kommunistiska parti. Det är otroligt tråkigt. Problemet är bara det att det bolag som utgör ett amerikanskt nationellt säkerhetsintresse som har hand om den amerikanska telekominfrastrukturen, Ericsson, befinner sig i exakt samma situation, till och med lite värre. Och det kan man ju säga så här, det kommer att få konsekvenser nu och nu är det öppet. Panda Electronics är, inte, är liksom inte okänt, det står till, har till och med stått i svenska medier av skäl förvisso, men det står där ändå. Ja, och samtidigt gnäller man då, det ökar tonen eller sådär, rytandet om det här. Att han kan bli utsatt för utpressning. Mm. Det kan man ju säga. Och då ligger det ju inte långt bort att den amerikanska befolkningen, så att säga, kräver man ja, rätts- och ting gällande Biden i de här frågorna, då kan man ju vara helt säker på att man kommer göra det i fler sammanhang. Och det kan ju vara så illa, till och med, eller så ironiskt eller pikant, hur man nu väljer att formulera det här. Att det kan ju till och med vara Demokraterna då, som kräver att man ska göra sig av med Ericsson. Eller då, eftersom det sitter så djupt, så får man väl helt enkelt göra som man ja, krattade man ner sig för tidigare. Man får helt enkelt köpa in sig på det här då, eller köpa upp det helt enkelt. Det är ju inte mer än så. Och sen kan man ju säkert i och för sig, man, man, teoretiskt kan man väl låta sig Investor vara kvar i ägarsfären. Så. Men man kan säga att den verksamhet som bedrivs, den kommer att bli radikalt förändrad då i så fall. Och då är ju värdet på den så att säga ett helt annat. Och då kan man säga så att då kommer det inte kommer att bli lika lätt med de här immaterialrättsliga äventyren med att, så att säga teknologi som man har bedrivit. Och naturligtvis i industrispionage, det är ju, ja vad som man säger, det är ett spionage som det ligger i så att säga, själva den affärsmässiga, det affärsmässiga intresset att hålla på med i de här sammanhangen så är det ju naturligtvis industrispionage. Det, det är ju klart att om AstraZeneca kommer över forskning ifrån andra läkemedelsföretag. Ja men det, det är ju naturligtvis Gefondenes alltså. Det är ju givetvis. Om Ericsson har alltså, stulit en och annan teknisk landvinning. Det vet vi ju inte naturligtvis. Men <laughs> håller de på med spionage i alla andra sammanhang? Ändå, så hur stor chansen chansen tror, alltså? <laughs> ja, men alltså, det måste ändå vara lite så. Man tycker att de flesta borde i alla fall, de spionerar överallt och till och med som säger tidningarna då, Kina känner och så här, ja ah, vi får ju räkna med att, uh, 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 vi måste ju räkna med att vara liksom avlyssnade och tittade och så vidare. Det är bara frågan om vem som ska göra det. Okej? Okay. Om det är bara det som är frågan då kan man ju säga så här. Implicit innebär det ju det att de kommer att... Ja, de håller på så. Och de, och de kommer titta på de här landvinningarna och så vidare. Men sen kommer de inte använda dem, de menar det, Eller hur fan tänkte du? Ja. Det blir lite tokigt här, hur man än gör. Alltså som, det blir lite arslet bak, va? Och det är klart att det här, det går trögt att se här i landet men, men utomlands kan man säga så här också, i USA till exempel, har man ja, i sådana här poddar och sådär har man börjat komma fram till att det här är jävligt mycket större än vad man har tänkt sig alltså. Det går fan långt bak och det är inte bara bak till Kennedy och sånt där alltså. Nej, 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 det är liksom hela det kalla kriget och ända bak till andra världskriget. Och det fanns visst något jävla företag där i Tyskland liksom. Och det fanns i USA samma liksom koncern, där. Det heter IG Farben de verkar ha legat bakom en massa saker helt enkelt. Ja, och så. Det är dit man kommit i USA nu. Och, och det kommer ju naturligtvis föra vidare eller föra med sig en hel del. Så att säga. Det här, här är vi ju lite tacksamma då där vi sitter, där vi, eller att vi sitter där vi sitter. Vi har till exempel den här statens offentliga utredningar va. Där står det på 19, sidan 194-197 att man då ska föreslå en så att säga, betalning för varborgbanken med aktier i IG Farben alltså. Ja. Sen blev det ju inget av det i och för sig, men de var ju preciserade till var de fanns, aktierna, så att säga. Ja, så att det fanns grund för påståendet och så vidare. Och, och det är ju inget snack, det är klart att bosch och så sa väl inte direkt att det inte var så. Nej. Och man ägde man en så, att säga, sub så substantiellt stor del i IG Farben som man kunde köpa, då, Varbor det som idag är Varbor UPS då, då, eller UBS heter det, då var ju det lite grann helt enkelt. Och ja, de hade ju lite inflytande globalt skulle man kunna säga. Banken alltså och IG Farben ännu mer. Så vem som satt var i näringskedjan, det tror jag inte man behöver vara så där orolig för. Om man antar. Det är ganska säkert. Helt enkelt. Och den här svenska Maria då som var i Nice. Hon... Hade ju så att säga varit på samma uppdrag tidigare. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är Billy Buskis och inte mycket annat. Och den här, vad ska man säga? Ja, muslimhatar... Ja, alltså bräkandet som de håller på med. Det är ju, jag ska säga så här, att det är ju lite tragiskt med muslimer i den meningen då att de går på den här skiten. Jag menar låt idioterna säga vad fan de vill. Det blir inte mer. Alltså, Problemet ligger ju i att tillräckligt många inte förstår att det här är idioti, alltihopa. Utan istället står och skriker att islam är bättre än vad kristendomen och, och, och ändå så, ja. Alltså vi, vi behöver inte religion på det viset. Absolut inte. Vi behöver utveckla samhället. Vi behöver att individen utvecklas. Det är vad vi behöver. Och då behöver vi inte religion. Det är inte det vi behöver för att utveckla samhället. Är, annars hade vi frågan varit så men om det nu var religion vi behövde, det har vi haft ganska länge, varför går det åt det här hållet då? då? Är det för att sekulariseringen skulle, Nu är de ju... Det har väl inte varit så, så att säga, polariserat som det är nu på ett bra tag? Det verkar inte bli något bättre med de här ISISerna som springer runt nere i Mellanöstern. De verkar religionsstyrda, det verkar inte vara något framgångsrecept. Så. Och Ja, det är lite tokigt. Och när det gäller då... Saudiarabien speciellt då som har fått klä skott för att vara då något... Ja, vi ska inte säga Mecca och Dina på det sättet men alltså det är ju en kärna då, då säger man. För då den här sunni extremismen och det ligger ju själva i själva sakens natur när det här skapas då i början på 1920-talet efter de arabiska krigen, den arabiska upproren där. Och det har ju varit liksom själva syftet med den sunnisekteristiska extremismen där, odlandet av den. Och sen har man naturligtvis som en följd av det då angripit eller så att säga, infiltrerat då olika sådana här sekterismen inom ramen för det här dessutom. Man är inte dum liksom. Ju fler säga, indelningar man kan ha desto bättre är det. Och det är inte så att någon av de här dårarna som har hållit på där nere har liksom sett det här som har, så att sagt. I någon ledande funktion alltså. Då, har sett det här som någon slags religiöst kall. Då får man vara jävla naiv om man tror. Helt enkelt. Jag menar det, det är ju liksom inte snack om annat än att de här har ju varit rätt giriga allihopa. Såklart. Det, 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 finns, det finns ju ingenting som kan motsäga det. Så där är det lite sådär. Men om man tittar på Saudi då så är det ju liksom. Det är ju, ja. Jag vet inte vad ska jag ska säga. Det är. Ja, en region i Sa Saudiarabien som... Ja, från arabiska namnet Sverige. Ja, vad fan ska man säga liksom det. Som sagt, det var fingrarna i redan då där nere i samband med freden i Lausanne och så vidare. Och ja, City of London gjorde vad de gjorde när det gällde Saudiarabien och då var så att säga telefonerna redan på plats i City of London. Och ja, om vi säger som så, det var aldrig något annat helt enkelt. Så det är ju lite sött då när man får nya fina så här, beställningar från Storbritannien just nu. Det kan man säga är lite sådär ironiskt faktiskt. Lite sött. Och eh, stackars Greta, stackars, stackars, stackars Greta. Snart är jag inte berömd längre. Ja, Lillgumman ska inte oroa sig. Vi kommer komma ihåg henne. Vi ska minnas henne. Som ett varnande exempel för intellektuellt övermod. Därmed inte sagt att hon ska klandras för det på det sättet. Det ska man nog istället. Så att säga, den bollen ska man spela över på de som rättligen bör ha haft en större visdomen. Faktiskt. Och eh, vådan av att låta barn. Bestämma kan man ju alltid skylla på då. Men man kan säga också att det är nog viktigt att vi skyddar barnen på det sättet som de ska skyddas. De ska anpassa sig till vuxenvärlden och de ska samtidigt tillåtas vara barn när de behöver vara barn. Så är det också. Och vi har ju kommit i den situationen att vi snart, snart talar bebisspråk med varandra som vuxna. För det är vi så vana att göra hemma med barnen. Och ja. Alla barnen hejar på Greta. Mm. För hon är ett barn. Ja. Och ingen av, barnen, ingen av barnen lyssnar på argument överhuvudtaget. Det är ju som det helt enkelt. Alla känner igen det. Helt säkert. Eh, ja, en med till mig närstående son. Han har länge uttryckt att han känner sig kränkt av att se Gre Greta och, och hon flinar. Och eh, i det fallet kan man nog önska att fler... Nej, men det är bara i det fallet. Alltså. Kan man önska att fler anammade samma resonemang. Något sarkastiskt alltså. Och eh, ja, det är ju klart i alla fall att eh, det pågår utredningar, kriminalutredningar, alltså brottsutredningar mot Hunter Biden och vad de där leder fram till det, är, det återstår ju att se. Men, ja, och, och vad, säga, vad som den amerikanska brottsbalken säger i de här sammanhangen det är, är, ligger bortom vad vi, fall vad jag vet. Sådär. Och, och alldeles särskilt <laughs> man inte vet exakt vad han har gjort, alltså det går inte att göra någon bedömning. Sådär. Men i alla fall man gör den här utredningen, i alla fall att man dömer att det finns no kan finnas någon form av grunder i det här. Men vad det sen så att säga i, i sin tur leder till, det är väl lite mer oklart. Och eh, man får inte bli förvånad om varken Joe Biden, Hunter Biden eller Barack Obama får rättsliga påföljder. Det är nog snarast så att de så att säga förhandlar utifrån ett läge där de ska hållas skuldfria. och Det finns en pedagogisk tanke där bakom också i så fall. Och det är naturligtvis inte rimligt att pre presidentämbetet är liksom består av ja, den här typen av schackrare. Alltså det, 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 det. Så på så vis så kan man ju säga så här att man kan ju ge Joe Biden det att han faktiskt inte begick något fel ur ett rättsligt perspektiv. Däremot så är det ju moraliskt tvivelaktigt som in i helvete alltså. Men, men det är ju inte riktigt samma sak ändå. Va? Det, är ju, det är ju hans moral och hans girighet som kommer känna där. Och eh, Men de här sista dygnen nu fram, det här lördag, söndag, måndag. Då kan vi väl räkna med att... Eh, vi kommer att få göra ett mys till. <laughs> jo, det, lär, det lär vi inte slippa om man säger som så. Då. Och eh, vi kan väl räkna med att retoriken kommer att bli mer dramatisk. För att inte säga att den kan bli rätt vulgär på sina håll. Kan man tänka sig. Och eh, det är väl inte utan att man kan misstänka att Nancy Pelosi och de här kommer att hamna mer i märket. Varför då? Jo, därför att om man tittar på Tucker Carlson till exempel så har han nu så här, talat om att han, han har ju bott ganska nära Hunter Biden och han faktiskt känner honom lite grann sådär. Ja, han var ganska så säker på att han var lite sådär Ja, Han hade demoner som man säger. Och så där, eller, ja, svårartad sinnesstämning kan man väl säga. Ja, Eller traumatiserande sinnesstämning. Men i alla fall, han hanterar situationen på något sätt. Och, och sen har det här gått överstyr och då tycker tacka Karlsson att den sparkar på någon och kritisera. Det där är redan utrett nu. Och, och därför hoppar vi inte, vi dansar inte på gravarna. I de sammanhangen. Det finns liksom ingen mening Han kommer ju få de rättsliga påföljder som han ska ha. och Det kommer ju sannolikt bli väldigt svårt för honom att, så att säga, återupprätta ett större förtroende hos en allmänhet. Det kan man ju säga. och Han kommer väl med ganska stor sannolikhet att förbli ökänd för det här. Och eh, det är väl eh, lite halv byfånet då naturligtvis med det är då, det är det ju alltid för sig men nu är det ännu mer byfånigt. Och då, så att säga, tar man ur en källa då, en rapport då som det här Brookingsinstitutet där Robert Kagan jobbar. Och Carl Bildt brukar vara där också. Och, eller har gjort massa, rätt många grejer där till exempel. Och, och Brookings var ju det tankesmedjan som så att säga låg bakom. Ukraina-historien. Ja, det är fler berömda typer som jobbar på, i de sammanhangen som jobbar på Brookings. Alltså. Och eh, ja, han är ju gift, den här Robert och han är ju gift med Victoria Nuland och hon, hon var ju vice utrikesminister under Hillary Clinton. Det var ju hon som sa Fuck EU då. då. Och, eh, och sprang runt och delade ut bullar där på Majdan och sådana här grejer. Då. Och när man då, det här är ju liksom inte något sånt där som är jävligt svårt liksom att hitta. Det kan man ju, alltså nu kan man nästan kräva att folk ska börja komma ihåg de här namnen. Ja, och, och, och Brookings är ju liksom inget där. det är ett opinionsbildningsorgan som alla tankesmedier på det sättet. Man får ju liksom att intrycket kanske först när man hör ordet tankesmedja, det här är någonting som ska tänka ut bra saker för samhället. Men så är det ju inte, utan de här tänker ju ut saker som gynnar särintressen som finansierar de här. Det är ju vad de sitter och tänker ut. Inte, inte något annat. Liksom. Det finns ju någon som betalar för det där. Ja, och det är de som så att säga, ger ägardirektiv till tankesmedjor också. Punkt slut. Och där kan, man, så att säga, där kan man då säga att det sker en del spinnverksamhet och man så att säga, lindar in det man vill göra då, då i någon form av omslag eller presentpapper eller sminka grisar manövrar. Så att det egentligen ser ut som något annorlunda. Det är ju liksom prylen. Och där blir det ju liksom, det är helt oseriöst då när det är ju nu liksom historisk risk för våld i samband med presidentvalet. Ja men alltså att det är stor risk för våld, det, det beror ju på att så att säga de här samma intressen som finansierar Brookings, de betalar också andra krafter för att instigera det här jävla våldet. Det är ju därför då. då. Men, men nej, det här är ju liksom lite, det är lite svårt för många att ta till. Så att det här faktiskt tänks till, det tänks till, på ja, ur flera parallella perspektiv har det tänks till planeringsmässigt. Och eh, vi har ju ganska så grav dyslexi när det gäller den här typen av information i det här landet. Det är inte, det är inte roligt sådär och behöva konstatera att allting man trodde var fel. Och eh, det är så att eh, det har funnits en eh, visselblåsare inne på FBI och som har talat om då att eh, man har lagt ner när e-mailhistorien mot Hillary Clinton fast det har funnits en visselblåsare som dessutom har angett då att det finns andra vittnen som kan vidimera de här uppgifterna så att säga. Eller verifiera dem då till och med. Och ja, det är... Sammanfattningsvis kan man säga så här att det de offentliga dokumentet tyder starkt på att många en gång så kraftfulla politiker och byråkrater begick allvarliga brott. Att hantera detta kommer att kräva luftning av mycket smutsig tvätt. Jag hoppas att president Trump och hans team tar det modiga beslutet att släppa information som innebär att dessa förrädare innebär dessa förrädare och beskriver deras brott. Varav lite kan, eller föga kan chockera tänkande väljare. Och eh, det är klart att eh, det är ju som vi har sagt då att eh, man säger också så här nämligen att om president Trump vinner valet, eller valet här nu en stor sannolikhet just nu, så kommer Durhams stora utmaning att bryta medkonspiratörernas vilja att kämpa vid rättegångar, snarare än att förhandla om skyldiga grundavtal. Alltså de erkänner sig skyldiga till någonting litet, sådär, och sen får de eftergifter på resten mot information. Det är precis i den punkten vi står nu alltså. Och man kan väl säga så här att om Donald Trump vinner på tisdag, då vet helt plötsligt, det är skillnaden då alltså, då vet den djupa staten att nu kommer de tidigare lydiga slavarna att börja förhandla för sin egen nytta. Helt säkert är det så. Alla som vet att de kommer torska nu, kommer vara villiga att samarbeta. Och det är en jävla skillnad då. Så där finns det en, vad ska jag säga, monumental vattendelare inom de närmsta dygnen. Faktiskt. Och varför säger man inte rakt ut att han kommer att vinna då? Nej, det är faktiskt så här, för det är just så att de här människorna står och tvekar nu. För att, ja men ska vi ringa till dörren och tala om som det är liksom, så får de se, kan vi kanske få några lindrigare straff liksom? Man säger så här, om man säger att man vet att Donald Trump ska vinna, ja då kommer det ju hända grejer. Då kommer det ju bli massa desperation i olika led. För, det här. för då vet man att det här kommer komma och då kan man fortfarande medan man har lite sådär kraft uppbåda den. Men så att säga, vinner Donald Trump det här? Ja, ska de ha något gjort då i så att säga blossa upp och smälla och sådana här grejer. De sammanhangen, falskflaggsammanhangen. Ja, då har de jävligt bråttom. Det är helt säkert alltså. Då har de bråttom. Helt, helt, helt säkert. Det är inte så många som kommer vara så kalla att de så att säga bidrar sin tid bara då. Den lilla som är. Det är faktiskt jättekonstigt. Eller det är inte jättekonstigt. Det här är rätt så enkelt faktiskt. Och ja, vem öppnar det där paketet från... Fox, det kan man ju fråga sig och det är många som börjar fråga sig det nu och eh, framförallt på den här kanalen finns det många som undrar sådana där detaljer. Det är konstigt, hur kan det vara så? Och eh, en rolig pryl är ju liksom det här med Gunnebo då, faktiskt. Det är, ja, man kan se, säga så här att de, det här är, är samma repa, resa som det här då, samma metodval eller vad man ska säga då, gällde Norsk Hydro. Mm. Och så skyller man då på att det är kriminella kretsar som sitter och skickar runt det här de här lösenorden. Men de håller väl till på Darknet antar jag då, eller vad det nu ska föreställa heter då. Och ja, ryktet säger väl att Darknet har väl någon form av koppling till Sverige, sägs det. Men det lär ju visa sig i Simons tid om det är så eller är så inte. det är Ja, att det här kunde hända då var tydligen att det var ett osedvanligt banalt lösenord. Och som i alla sådana här sammanhang så händer absolut ingenting utan en bakomliggande tanke. Helt säkert. Och det måste man faktiskt. Det är aldrig det öppna och raka som gäller på det viset. Den här eh, gubben då. Bobulinski som är insyltad i, i princip alla de här grejerna vi pratar om idag. Han eh, ja har ju då fått sina de här, eller sitt det här vittnesmålet då verifierat då i förhållande till verkligheten av senaten, eh, han är utredningskommittén och så vidare här. Och eh, ja, det är väl eh, kanske lite halvt, eh, tråkigt för eh, svensk, eller säga, amerikansk statsförvaltning och sedermera svensk statsförvaltning när det här så att säga börjar väckla ut sig. Och det börjar ju göra det nu här. Och eh, naturligtvis är det ju känsligt det här läget. Det är, ju som, det är därför inte det inte vräks på så in i helvete. Det är därför att, vad som man säger oförutsedda reaktioner det är, de är ju inte önskvärda. Så är det ju alltså. Reflexiv kontroll bygger ju liksom på att det ska vara förutsedda reaktioner. Som kommer alltså. Det, det är ju liksom själva poängen med det här. Att det blir liksom oförutsedda galenskaper. Det är ingen bra grej alltså. Det kan ta vilket jävla skit som helst med sig då. Och det vill man inte vara med om. Och så kommer vi då till de här. Ja, värsta tecknet i tiden då vi har. Jan Myrdal dog idag alltså och eh, hans föräldrar var ju alltså paret bakom den sociala ingenjörskonsten i Sverige och eh, ja, med stor faktiskt på, sannolikhet faktiskt på stora delar av jorden och familjen Myrdal tillsammans med familjen Palme har alltså inte bidragit till någon liten del till den här kommunistkulissens etablering. Och, de här, och det skedde naturligtvis i samförstånd med familjen Wallenberg och Investors intressen. Såklart liksom. Men det var inte så att Olof Palme inte var inblandad i de här kanonaffärerna och så vidare. Det tror jag framgått vid det här laget. Helt enkelt. Och, men däremot så hade han naturligtvis en stor kännedom om vad det här var för någonting och även vad kalla kriget var för någonting. Och det kanske bidrog till att hans salig gång tidigare las Och eh, ja, utan att fördjupa oss i det här och nu då. då. en eh, tecken, tecken i tiden till, det är att eh, den fantastiske Marcus Oskarsson han ser ut som en sån här docka liksom. En sån här, Det finns en sån här trädocka, inte Pinocchio men ja, oh ja, whatever. Eh, ja, han säger att eh, Donald Trump kan vinna valet. Hans valspurt är mycket starkare än Joe Bidens. Ja, så är det ju. Men man kan så att säga inte gå ut för hårt Som i den, från andra sidan i den delen. Möjligen gör Oscarsson ett tappert försök att, så att säga, få loss lite galenskap med billiga medel eller billiga poäng. Att andra sidan inte liksom för det här. Jag menar, ja, alltså AFA och BLM och de här. De beter sig ju rätt så rassligt ändå, kan man ju säga. Och de behöver ju ingen uppmuntran i den ändan, det är helt säkert. Och, och Så de som de röstar, kommer ju rösta ändå. Och det gäller ju så att säga att håller man det här på saklig grund istället och håller sig i, till diskussioner i sak, ja då blir det bättre. För det är liksom ingen Det är ingen bra grej nu att provocera fram överreaktioner. Det behöver vi inte. Vi behöver kommunikation nu här. Och då är det liksom inte någon smart grej att sätta andra i affekt. Så är det ju inte. Lika lite som att det, kan, det kommer inte bli så att det kommer bli 9 miljarder massarresteringar och såna här grejer. Alltså det här är ju rättsprocesser som... Alltså, nej. Och det måste finnas liksom resurser för att hålla på med det här också. Det är ju liksom utredningsarbeten som är, är jag höll på att säga Men i alla fall, när Oskarsson gör så här som han gör nu så är det lite svårt att bedöma. och man försöker då provocera fram reaktioner från sin sida och så att säga, att folk ska bli helt... Fan vad tråkigt. Och om man tittar då på den här... Ja, det säga antalet likes och sådär så ser man ju att det verkar vara en, Det är ju rätt stor andel, 2114 114 jag på den här skärmdumpen då och eh, det kan man ju tycka är rätt många då sådär. Så kan man se till antalet delningar Och det är ju 38 stycken då på det Det kan man ju verkar ju otroligt lågt alltså. Det vill säga de är inte sådär jävla förtjusta i det här direkt. Det är de ju inte då. Helt enkelt. Och det finns ju sådana här gubbar och gråtgubbar där också då. Och ja... Jag vet inte. Så fiffig. Möjligt att han är, har tänkt ut det själv. Men jag är inte så säker på att alla är lika nöjda över det där. Jag har svårt att tro att Investor är så dumma i det här läget. Faktiskt. Och när det gäller Jan Myrdal så är det som sagt en sån sak som... Hans bakgrund som går i graven till delar nu. Och det får man väl säga var jävla tursamt i tiden helt enkelt. Det är jättesvårt att tro att det bara blev så. Det har vi faktiskt lite svårt. Och det är naturligtvis så det ska vara. Man ska inte ta någonting för givet i de här sammanhangen. Det är helt säkert. Och och eh, återigen så här avslutningsvis. Tack för att ni följer den här kanalen och de här klippen. Tack för att ni ber era vänner dela och eh, prenumerera på Youtube-kanalen och så ge tummen upp. Och eh, vi har 1500 som rekorder på så det är rätt bra. Och eh, tack för era bidrag på Swish och Patreon. De betyder jättemycket. Och så har vi som sagt den 15, 16. Så 14, 15 kanske det var. Helgen där i alla fall. Lördag, söndag. Så har vi ett kulturevenemang. Och som sagt kontakta Sofia Sjöberg. På, I anledning av den frågan. Och det är roligt att se att det är så otroligt efterfrågat. Faktiskt. Och det är svårt att förstå att ni ser fram emot att sitta och bli utråkad av mig. Men det är fan roligt ändå alltså. Det uppskattar jag att ni har lite meddunkande med mig. Eh, skämt och sidor då. Men eh, som sagt, följ för fördjupning. Carlnorberg.se och eh, jag tycker att ni är jordens jävla asbästa publik. Faktiskt. Det är enormt vilken kvalitet på... Och sen som... Ja, Någon jag pratade med sa så här, ja fan vi hinner kolla på de här som är lite nyare sådär. Det fan bra ruter i dem, alltså, de gör fan inte upp alltså. Det kommer värsta dunskade svärmen liksom. Men jävlar, de står på sig alltså. <laughs> här Ja men klockrent. Och det är så. Det är trägen vinner här. Det här är inget sprinterlopp. Och det har det aldrig varit. Det är bara att man är lite sådär obetänksam och naiv. Intellektuellt lat skulle man kunna säga också då. Som jag själv som trodde att det räckte med att berätta om Ivar Kryger skulle alla fatta allting. Det var en liten snedbedömning skulle vi kunna säga från min sida. Nåja, vi får med det tacka för dagens övning och ja, jag vet inte exakt vilken dag vi hörs nu men vi hörs ju på onsdag, så det syns på onsdag, det gör vi helt säkert. Men det kommer att mest stor sannolikhet bli något innan. För det, Ja, någonting kommer oskarsson gänget att lyckas provocera igång. Så, och som sagt. Alla tycker inte det ska bli roligt det som kommer nu. Vi tycker det ska bli jätteroligt och vi tycker jättemycket mer er. Okej, okay? eh, trevlig helg!